Hej måndag på dig! Hoppas du har haft en fin helg. Har passat på att eh, njuta lite i helgen här, för både jag och min käresta fyller år så är väldigt tätt. Hon i lördags och jag fyller faktiskt år idag. Så jag firar min egen födelsedag med att sitta här och eh, försöka reflektera lite över vad som har hänt genom åren. Och Det är för varje år så märker jag att jag reflekterar just över, har det hänt någonting positivt? Har vi en bättre utveckling? Ja, det brukar vara som jag tjatar om, mörkast innan gryningen och när man tittar på lögner nu som uppdagas så är det exakt samma scenario. Samma media som har mörkat och ljugit eh, försöker nu avslöja sanningar. Och som vanligt så är det vi som har joddlat om det här länge, har fått bli svartmålade och sen så är man bara tyst. Ingen som ber om ursäkt säger ni hade rätt, förlåt oss för att vi hängde ut er. Men det är så här det är i Lallaland i dårhuset. Och det är de sämsta ledarna med de ondaste agendorna som mörkar mest ihop med media som får fortsätta att driva en politik och försöka leka trovärdigt. Men så länge folk köper lögnen, så länge kommer det här att fortsätta. Men jag tror att, eller jag vet att falska bubblor alltid spricker. Vi ska titta på den här största lögnen och hur det ser ut idag. Och jag försöker göra det här väldigt pedagogiskt för att det ska fungera. Men jag ska börja med en god nyhet. I förra veckan fick jag ju besked om att min anmälan mot den stalker som har hållit på härjat med mig och mejlat både hot och grova förtal under ett års tid ungefär, att det varit nedlagt. Men eh, jag ryckte lite i trådar och eh, tog psykologi och juridik och helt plötsligt så är den uppe och blommar igen. Det gick väldigt fort med en rätt åklagare och framförallt rätt utredare. Så nu är den satt som olaga förföljelse, vilket är huvudrubriken, för under det ligger både allt från förtal till olaga hot. Så nu helt plötsligt så är det väldigt stor chans att det går till åtal. Och jag fick en massa information om den här ståken och jag är inte ensam om att bli ståkad. Så det kommer att fortsätta och det är väldigt mycket det här med att man ska våga utmana och ifrågasätta. Och framförallt så är jag ju jätteglad att jag har ett brett kontaktnät som gör att jag kan lycka i vissa tåtar så att det blir en annan möjlighet. Det är det nu. Så den här resan kommer faktiskt att fortsätta nu och vi hade ett väldigt bra samtal jag utredan här i fredags. Så nu kommer vi att köra på och se vart vi debarkar. Men eh, kontaktförbud var nummer ett som nu lades in och den här personen får alltså inte kontakta mig och kommer bli att bli informerad om det väldigt nu. Så att det, det, det var väldigt så här helt plötsligt. Tack, säger jag det. Ja, nu outas det ju att mängder av analfabeter, det här har ju varit ute länge, men nu, nu är det helt plötsligt liksom inte bara fri media som lyfter det här med att vi är uppe snart en miljon analfabeter. Och det är någonting som man har naturligtvis mörkat länge inom mainstream media. Det är ju fri media som har tagit upp det här, publicerat det väldigt mycket. Men nu är man ju uppe då och Just det här med att SVT då också måste ta upp det här och då, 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 då är det väldigt så här, tänk logiken. Det kommer hit människor som inte kan språket och så kan de inte läsa och så ska de inte skriva. Och sen så är SVT ute med då och gör reportage om då att ah, vi får så här många varje dag eller i månaden och det kommer nya hela tiden. Och vi ska då ett lära dem språket, sen ska vi lära dem läsa och skriva. Alltså det är värre än för svenska barn som kan svenska när de går in i skolan. För då ska de lära sig läsa och skriva, här ska de lära sig språket samtidigt. Alltså det, det är så här, om man låtsas att det kommer att gå bra. Mm. Men då ska vi titta på den största lögnen, vi påminner lite om det och sen tar vi också den största clownen inom svensk journalistik. Det är ju naturligtvis att 2015 tusentals välutbildade flyr till Sverige. Det var ju så man körde den här stora lögnen och den var ju så planerad. Och media var med på det. Samma media som nu tvingas då rapportera om alla tusentals, hundratusentals analfabeter. Det var ju inte det som skulle vara. Mm. Och sen addar vi på då hur retoriken gick framförallt på Aftonslasket, Ö, förlåt Aftonbladet och Anders Lindeberg. Även terrorister är faktiskt människor. Förstår du? 2015, glöm inte det här nu. Det här är lögnerna som pulserades ut från mainstream media. Och i samband med det här så kickade de alternativa, som vi kallar fria medierna, gång för att avslöja lögnerna och blev ju svartmålade förstås. Och vi alla blev då anklagade för att vara konspirationsteoretiker. Speciellt jag då för min egen del då 2016 när jag så TV4-profil kränker barn på Facebook efter mina rapporter om de ensamkommande som vi gick över övergrepp på HVB-hem på riktiga barn. Det fick man ju inte prata om. Och nu håller man på då, just de här ensamkommande, det är fortfarande en debatt. Om de man kunnat stanna här, begå brott hur mycket som helst, rapporteras om och om, om om igen. Och sen tror jag att det är på gång i alla fall, jag såg en blänkare, jag ska titta djupare på det, man påstår att två tredjedelar av de här ensamkommande som har permanent eller någon form av uppehållstillstånd har genomgått någon form av utbildning. Det är rent bullshit. Jag vet siffrorna, av ungefär 9000 så var det ett hundratal som faktiskt hade klarat av gymnasieexamen. Och det var där diskussionen fanns. Nu söker man, kanske med en ny lögn, men jag ska titta på det och återkomma, om de blåser upp det här med en ny lögn om att de har varit jätteframgångsrika helt plötsligt, hokus pokus. Av de här 9000 så var det helt plötsligt 6000 som bara gick klart gymnasiet, när det bara var ett par hundra tidigare. Och det var därför då Annie Löv som drev igenom den här gymnasieamnestin. Varför hon sen bytte fot, för hon såg att den lögnen inte funkar. Alltså det, det är så sjukt, det är så mycket lögner och alla lögnarna blir belönade. Och sen så kan vi ju då eh, adda på vår framtid då. Då har vi alla sönderkålade och mobilhjärntvätt digitalt skadade egna ungdomar. De blir dubbelt så ofta sjukskrivna som äldre. och Det kan vara att jag varit ute och partat eller Må, min kille eller tjej gjorde slut med mig, jag måste sjukskriva mig. Och då är SVT som är ute och gör någon sån här reportage och tar in då den här experten då pedagogiska ska försöka förklara med så här ja nej skyltar när det gäller, när det inte gäller och upp och upp och upp och upp. Men det är samtidigt då ingenstans så är media ute med varken vad det handlar om de här raketforskarna vi fick in eller hur det kommer sig att vi har så söndercurlade Unga som måste liksom sjukskriva sig tid och otid för de har paktat för hårt eller det har varit någon otrohet eller något annat. Hur det kunde bli så här? Vad är roten till det här? Nej, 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 nej. Utan de är så glada media att kunna så här, i brist på förr var det nyhetstorka på sommaren Nu har de själva varit med och producerat scenarier som man inte har grävt i och som man nu kan rapportera och göra nyhet av. Det är liksom mainstream-media. Ja, och mitt i det här så förskräcks man över hur mycket våldtäkter det är i Uppsala framför allt. Hemtjänsten våldtar de äldre. Massa män. Män. Vilka män är det här? Och hur kunde det komma sig att de här männen, alltså att just på de senare åren, så har de här våldtäkterna ökat? Ja, det är väl fint att de tar sig hem till de äldre som är ändå de mest utsatta. Det är ju bara sju. sju av tio pensionärer klarar inte sig på pensionen, för pengarna går ju någon annanstans, till de här raketforskarna förmodligen då. Och eh, då, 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 då ska man lite så här eh, återinföra bakgrundskontroller och stänga av folk som man uppdagat liksom hållit på med massa äckliga saker, det är män bara. Du har även kvinnor i de här vet jag, som håller på med stölder. Och jag vet också att det är, ja, inte nog bara sexualbrott, utan man ser till att tömma deras konton, för man kan ju ta deras kreditkort när man ska handla åt dem och sen ser man till att tömma kontot. Och det kan vara tiotusentals kronor de står och putsar ut. Och då är det intressant då att eh, fackförbundet Kommunal de motsätter sig bakgrundskontroller. Det har funnits tidigare bakgrundskontroller. Man kollar om de är straffade eller så. Men då motsätter man sig. Och när jag gick in på kommunal i Uppsala och kollade så här. Varför motsätter de sig bakgrundskontroller på folk som ska jobba med vänlösa äldre? Bara för att se om de var straffade eller tidigare. Varför gör de det? De borde ju stå upp för de äldre. Nej, samma kommunal har då väldigt mycket noggrannhet med att man ska stötta sina anställda om, anställda om de blir utsatta. Så sina arbetstagare, de värnar man om. De ska inte bli utsatta för sexuella övergrepp eller någonting annat om. Nej, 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 utan det är de äldre. Alltså, de anställda ska gå fria. När det händer de liksom, mer välmående vuxna människorna någonting, det är illa. Men de gamla, de, de, de ska få vad som helst för det. de anställdas rätt oavsett bakgrund att få jobba med äldre och ta sig in där och tömma deras konton och sexuellt utnyttja dem. Så att det är ju väldigt, väldigt sjukt att man inte är någon kommunal främst värnar för vårdnadstagarna, alltså de som ska ha vården och hemtjänsten. Nej, det ska vara så viktigt att värna om de anställda. Det här är sådana hårklyverier och hycklerier som man blir illamående. Och då har man ju den här lösningen då, återvandring med återvandringsbidrag som SD är med på, 350 000. Då har Thomas Grier gått ut och kollat av det här och jämfört och skrivit i tidningen Fokus om det. Och det funkar ju inte. Och ändå har man alltså, ett, regeringen då hänvisat till offentligt att det här ju funkar typ i Danmark och lite överallt. Det har det inte alls det. Det handlar om tusendelar, eller tiotusendelar, som har återvandrat. Den absoluta majoriteten stannar kvar hur man än vrider och vänder på det. Och regeringen hänvisar då till de här grannländerna och det, det har ju varit alltså en total flopp. Det funkar inte. Och än mer intressant är det att Joakim Ryst, som var regeringens ensam utredare på det här, som la fram det här. Han uttalade också att det inte funkar. Det har inte funkat. Det finns inga kvitton på att det här har funkat. Och ändå går sittande styre ut med att det här är receptet som har funkat i andra länder att betala folk 350 000 kronor för att åka iväg. Och samtidigt sitter man här och vägrar utvisa våldtäktsmän och andra för att de, de, ja, de ska bara skyddas. Och hellre sparkar man nämnde män då, som kanske uttalar sig politiskt. Det händer också. Men just att det är visat att deras egen utredare kommer in och säger att det här funkar inte. Men de går ut och säger att det funkar. Det är lögn igen. Så att det är lögn på lögn på lögn på lögn som liksom havererar. Och sen kan vi bara avsluta med klimatlögnen eller det här Northvolt-lögnen som man försökt förklara, liksom försvara in i döden. Det här batteritillverkning till elbilar och annat då. Ja, men nu läcker de ju gift i kylan. Så giftiga kemikalier. Och sen är det det här att man hävdar ändå att de här är rätt byggda för klara Kylan. Det, det ska ju funka. Det var inte vårt fel. Det här, det här är bara så här clowneri på varenda område. Från början till slut. Om man har ljugit sig fram till det här och naturligtvis motsatt sig att ha ansvar. Nej, det ska man ju inte ha. Usch, usch, usch. Utan ingen ska behöva, utan man, tvärtom, som jag har tjatat om tidigare, och många andra. Oavsett om det är Löfven eller någon annan som har havererat och lekt, vi såg det inte komma, och vi har varit naiva, så belönas de alltid med nya, mycket, mycket välbetalda jobb. Vem av oss kan gå in och haverera ett företag som anställd och samtidigt sedan belönas? Ja, men du får tusen i Spanien och du får mångmiljoner varje månad för att du havererade vårt företag. Det är precis samma sak och media är ju så medskyldiga. Glöm inte att media ska kallas den tredje statsmakten och deras roll var att bevaka makten åt folket. Men det enda de gör är att de ljuger åt makten mot folket. Det är vad de gör. Och sen så leker de nyhet när allt det här som vi har tjatat om i flera, flera år och de har hängt ut oss för det. Då kommer de ut och ber inte ens om ursäkt, utan skäms inte ens med att då göra det till nyhet. Så de gör alltså, medverkar till haveriet, kostar massor med liv och egendom och pengar och allt möjligt. Och sen så sitter de och leker nyhet. Det här är faktiskt den största, absolut största lögnen som pågår och har fått pågå allt för länge. Och hur ska man kunna bygga upp någonting friskt när man ljuger fram resultaten? Det går inte. Ja, och tack slutligen för att du fortsätter att stötta kanalen och gärna ladda ner vår nya kriminalroman eller beställ den på Adlibris eller Bokus eller något liknande. Eh, för att vi kan bara marknadsföra oss själva den här vägen. Bok vi har lyckats komma högt upp på listorna på egen marknadsföring tidigare. Och jag hoppas verkligen att du supportar och hjälper till. För det svider lite i PK-träsket där ute och även i kulturstudierna när vi kommer upp på boklistorna. Och vi syns där. Så bara genom att du laddar ner eller beställer boken Samhällets fiende så kommer vi upp på listorna. Och så kan vi ge ett litet långfinger åt makten och media. Tack för att du har tittat, jag hoppas du får en fantastisk måndag och start på veckan. Och jag är så glad när så här man fyller år så är det så här otroligt mycket gratulationer på Facebook och nära och kära hör av och så vidare. Men vi har fira födelsedagarna igår, så att jag är jättenöjd idag. En vanlig arbetsdag, på't bara och köra. Ha det bäst, sköt om dig, tack för att du har tittat. Kram på dig.